förklara lite om luft. Så det känns så spritar hon luft på mig och det är därför sluta. Nu ska jag berätta vad som finns i luft. I luft så finns det ett ämne som heter syre. Och det ämnet det behöver vi för att våra muskler ska kunna röra sig. För att våra celler ska vara friska. Ja, och sådär. Och det får vi bland annat från växter. Så de andas ut syre som handlar i luften och så andas vi in det. Och när vi andas ut, då gör vi det med vatten och ett ämne som heter koldioxid. Och det ämnet behöver växterna för att hålla oss friska. Ja, och i vissa anordningar så kan luft göra väldigt stor skillnad. Du kan få den nu. Så att... Okej, men... vad det är att jag behövde förklara om luften då? Förklara lite mer. Jag kanske skulle förklara lite om... Vilka här tycker att jag ska förklara lite om lungor också? Hej. Okej, då gör vi det. Okej, lungor, det är några grejer som sitter här. Och det är de man andas in luft i. Och det gör man genom luftströmmen som går ner här. Det heter grejor. Och fördelar sig till lungorna. Och i lungorna då stannar syret kvar. Men vi andas ut koldioxid. Blodet, det hämtar upp syret. Och för det till alla delar av kroppen så att de får syre. Och det fungerar ju även att pumpa upp i huvudet. Och det är på grund av att det är en pump som fixar det. Och den pumpen heter hjärtat. Och nu ska jag visa dig hur man andas in. Och hur man andas ut. Och så ska jag ta en. Ni måste prenumerera på vår kanal. Ni måste göra det helt. Okej, men när jag gör så här, då är det som att den här andas ut. Och när jag tar in den, då... Alltså, när hjärtat drar ihop sig så pumpar den ungefär så här mycket blod i din kropp. Och i en sån där 6-7-årig så har du väl så här mycket blod i kroppen. Och det är så här att det är inte det enda man kan göra med luft. Nej då, man kan också pumpa ut luft i ballongen och göra så här med det. Var det en bra förklaring? Vad säger du? Visst, prenumerera på vår kanal. Inte bara det, vi ska gilla också. Gilla bara. Och titta.